varmaste årstiden. Det blir bättre när det kommer lite snö. Då kan man ju faktiskt få drömma sig bort lite. Jag tänkte jag skulle blicka tillbaka på de första vandringsögonblicken 2023 som jag kommer att tänka på. Och då hamnar jag förstås först på att vi klarade av den 19 mil långa Lapplandsleden. Efter förra årets fiasko när vi regnade ner efter endast en dag. Första dagen gick bra, men nu säger väderprognosen att det ska vara så här i inte 48 timmar eller något. Nästan ett dygn senare är vi kvar i tältet. Det höll upp 2 timmar i natt, annars har det regnat ihållande. Så vi ger upp. Nu går vi tillbaka till Hemavan. Så gick vi alltihopa i år utan några som helst problem. Lagom tur som jag rekommenderar. Framme vid sjön 962 har vi hittat en fantastisk tältplats. I något som kanske är en sankmark, men inte just nu. Om man backar året lite så gjorde vi vår bästa vinterutenatt hittills när vi besökte Marvikarna i mars. Det var någon centimeter nysnö. Det var fullmåne. Och vi såg hur många djur som hade rört sig i terrängen. Här har haren skuttat. Bland annat vargen. Det var riktigt fint. Går man sedan fram en månad till april, då är det nästan som att sommaren har kommit på besök. Då kunde jag få mitt första dopp för året när vi var ute på Sörmlandsleden igen och stannade till bland annat vid Vikitteln. Och för ännu mer vår och försommar så besökte vi Sydsverige igen när vi gick Skåneleden mellan Åstorp och Hör i maj när bokarna håller på att slå ut och är som allra skirast. Också en upplevelse. Härliga bokskogar, inramande, omfamnande. Och det blir inte sämre längst ner i Skäralidsravinen.
Och sommaren kom sen med toppen Lapplandsleden och sen med lite lågvattenmärken också. Men vi fick ändå till en fin höstvandring i september när vi gick på Bruksleden i Västmanland. Och en fin överraskning där var ju när vi kom ner till vackra Örtjärn, där det först var en negativ överraskning för det skulle finnas 2 vindskydd. Men de var tydligen borta sedan länge. Så vi fick ställa upp tältet, men det var en alldeles fantastisk plats som vi fick ha helt för oss själva. Och det är också ett minne som sitter från det här året. Det var nog här vindskydden skulle ha stått. Men vi kan ju använda eldstaden och så har vi fått hela den här fina udden för oss själva. God morgon! Vi fick hela den här fina udden vid Örtjärn för oss själva. Och de 2 vindskydden som nämns i ledbeskrivningen är som sagt borta. Men det är en fantastisk plats, det finns några tältplatser och det finns en eldstad. Det var mina 5 snabba. Nu ser jag fram emot nästa säsong. Men före det ett antal vinterutenätter. Ha det bra tills dess. Hej då. Vi ses.